börjar ni snart se bra, va? Han är faktiskt lastad. Ni ser det märke mitt på magen på honom. Det kallas Plimsoll-märket. Det har ett streck där förhoppningsvis i vattenytan som man inte får lasta djupare än. Men han kränger lite grann åt styrbord, så det är nog okej, säger vi. Han kanske har för mycket räkmackor ombord. Ska gå upp lite på sidan av mig så ser ni lite bättre. Inte sten, alltså Karlsten, utan Karlsten. Nu är Karlstens fästning ligger på Marstrand. Men inte förrän kyrkklockorna i Karl Johans kyrka slog 12 med sjösättningen, så var det någon som överraskade och tog beslutet. Den ska heta Bohuslän, så blev det så. 1963 tyckte de det var slut på den, så då sålde de för upphöggning. Jag skulle hugga upp skiten, så att säga. Skrothandlaren köpte den väst för 40 000. Så bildades det en förening som sålde andelar. 100 kronor andelen och fick ihop 600 gubbs och damer. Ni ser att hon kränger ett bra styrbord nu. Nu visar du hela Plimsoll-märket på andra sidan helt och håller borta. Ja, i alla fall då så sålde skrothandlaren skroten, så att säga, för 60 000. Han tjänade 20 000 på att äkna lite stund. Och den drivs nu av en ideell förening. Traditionsfartyg. Vi kan ju prata om de tiderna då när de köpte upp den här igen då. Då kostar en liter bensin 75 öre. Så jag menar, 60 000 var ju i alla fall 1 miljon.